This holiday has officially started. This is amazing! Come here, I missed you so much. I saw the messages. Hur var det liksom att göra den här serien? En brittisk inspelning. Jo, men det var jättekul. Men det är klart att det var ju en utmaning att jobba på engelska och så där, men jag tyckte att det var väldigt väldigt givande och roligt. Skulle jag säga. Mm. Ja. Vet du om att du har 20-årsjubileum som skådespelare nu? Sluta! Okej, nej. Men nu vet du det. I alla fall om man kollar på IMDb. Då gjorde du din första film 2002. Ja. Var det med? Så jag tänkte säga lite frågor nu om karriären. Kör. Ja. Vet du hur många filmer, serier du varit med i? Ja, vänta. Det vet jag, tror jag. 53? Nej. Det var väldigt, väldigt nära. Det är 54 enligt, okay. Återigen, enligt IMDb. Och det är 46 stycken om vi tar bort alla kortfilmer. Ja, 46. Hur många guldbaggar har du nominerats till? Ja, det vet jag också. Tre. Mm. Vet du vilka filmer det var? Ja, Kyss mig, Allvarsamma leken och nu sist Tigrar. Mm. Och vad har det här liksom betytt för dig? Ja, alltså med risk för att låta smörig, men det låter så töntigt, men de där nomineringarna har varit ganska viktiga för mig. För att även om jag inte har vunnit så har jag känt att jag har blivit sedd och jag har känt att folk uppskattar det jag gör och också att folk i branschen uppskattar det jag gör. Så också nu senast med Tigrar, att jag liksom, trots att det var så en liten roll, att jag blev sedd. Det tycker jag säger någonting också om att alla delar i en filmproduktion behöver vara bra och kan sända. Jag har ju liksom gjort både huvudroller och biroller, men liksom för mig är det lika intressant och lika kul, och då är det också roligt att folk ser att de uppskattar det du gör. Ja. Mm. Alltså rent så här tekniskt då, om man blir nominerad för en guldbagge, vad har du märkt liksom att det har haft en push på din karriär när det kommer till erbjudanden, eller är det liksom, när du har blivit det så många gånger, så det är ju kanske svårt att svara på. Men. Jo, men precis. Man kan känna, kanske inte att man landar roller enklare, men kanske att folk ber en komma på provfilmningar mer. Mm. Och det ger ju en möjlighet att landa fler roller. Men absolut, det kan man känna att, så här, att man får lite fler samtal. Typ. Man behöver fortfarande göra provfilmning alltså. Åh gud ja, gud ja. Det är så, det är inte bara liksom att de bara, vi behöver ha limjörna så här, så slår de en pling och så, nej. Nej, jag har inte kommit dit att jag inte behöver göra provfilmning, nej. Nej, men snart. Tror du det? Ja. Ja, jag hoppas det. Okej, nästa fråga. Vad heter din karaktär i kortfilmen Nära huden? Är det Jenny? Nej. Mia. Ja, du är närmare än Jenny i alla fall. Malin. Alltså du har en bokstav rätt. Moa. Ganska nära. Jag ska nästan säga att den i princip rimmar på det. Tove. Tova. Tova, ja. Och om man pratar om Kyss nu då. Hur lång är den filmen? 1,32. Lite längre. 1,46. Jävligt nära. 1,47. Lite mindre. 1,45. 1,45, okej. Ja.
Om vi räknar bort The Holiday, när var det senast, nu såg du inte den, men när var det senast du såg en film eller serie med dig själv i? Men vet du vad? Det var, för jag var inne på Netflix. Och så du vet, när man kommer så blir det så här Swedish Nordic Movies eller något sånt där. Så finns det en kolumn. Och jag bara, då, och så började jag scrolla där, så bara såg jag att de hade köpt in Miffo. Och jag bara, nej. Vad gör jag? Ja, det är 20 år sedan som du har påpekat så snällt här. Så tittade jag på den, och för att jag just nu jobbar med Jonas. Så det var faktiskt bara någon vecka sedan som jag tittade på Miffo igen. Ja, hur var det? Hur kändes det liksom? Kunde du... Vad slät jag var i huden. Nej, men det är också för den regissören har, som tyvärr inte finns med oss längre, men han betydde så mycket för mig. Daniel Lindlagerlöf, så nej, men det var jättekul att se. Det var, och den filmen var så, det var ju min första film, och jag kommer ihåg allting från den inspelningen. Så det var väldigt mycket så här, jag såg ju filmen, men det var också väldigt mycket, ja just det, då bodde vi på det där, vi bodde i någon slags lägenhetshotell, och vi var i utanför Trollhättan, och det var så mycket, det är så mycket med den filmen som har liksom etsat sig fast i mig. Står det. Men du satt och jobbar med Jonas Karlsson nu. Vad är det för någonting ni gör? En andra säsong av Stockholm Requiem. Kul. Den är ju super efterlängtad. Ja, det hoppas jag. Vad glad jag blir att säga så. Har du någonting mer på gång? Ja, det har jag. Jag har, sen kommer en norsk film, Vikingulven. Och sen så kommer Händelser vid vatten, som jag är med lite grann. Och En dag kommer allt det här att bli ditt. Kommer också, tror jag, nästa, eller nej, i år, fast slutet av året. Vad är det för något? En dag kommer allt det här att bli ditt. Det är Andreas Öhmans långfilm. Han som gjort I rymden finns inga känslor. Förlåt mig, jag vet inte hur mycket jag får säga om den. Nej, jag förstår det. Det är alltid känsligt. Men... den är otroligt fin, kan jag säga. Den manuset var svinbra. Och Händelser vid vatten är ju Kerstin Ekmans bok. Så den var också skitkul att göra. Den boken är ju otrolig. Och manuset är svinbra. Ja, vad roligt. Ja, se den. Men om man kollar då på din karriär, så här, nu har vi redan pratat lite om Miffo, men har du någon roll som du är extra stolt över? Allvarsamma leken, tror jag. Jag är extra stolt över, ja. Vad var det som hände med den? Alltså, vad var det som gjorde att den blev så speciell för dig? Nej, men det är många som typ säger till mig att jag var bra där, men om jag ska vara ärlig, men jag tyckte mötet med Pernilla August, jag tyckte väldigt mycket om hennes sätt att regissera och sådär. Hon kunde liksom se mig som skådespelare, men så kunde hon också så här destillera bort det som så här var lite yvigt eller sådär. Så att hon kunde, det blev liksom lite kärnan av mitt skådespeleri, kände jag. Det som kunde fram det som var extra bra. Ja. Intressant. Känner du liksom att du lever en bättre skådespelare, tror jag? Ja, med henne, ja. 100%. Ja. Efter det med, alltså, har du med dig det här? Det hon gjorde? Ja, precis. Det kan vara så liksom att liksom andra regissörer har försökt att peta, men med henne blev det på något sätt begripligt. Så ja, det skulle jag säga att jag har blivit en bättre skådespelare efter arbetet med henne. Ja. Men just det här med att ha en regissör, alltså hur betydelsefullt är det, en skådespelare? En bra regissör? Eller en bra regissör. Alltså en regissör som förstår det man ska göra, liksom, det som kan liksom
ta fram det här ur den? Alltså vad, hur stor roll har det egentligen? Extremt. Ju äldre jag blir, ju mer förstår jag hur viktigt det är. Det är otroligt viktigt, skulle jag säga. Det är viktigt. Och, manus är det sjukt. Känner man på sig, liksom, så här, nu arbetar jag med någon som inte riktigt förstår mig. Det här kommer nog inte bli så bra. Eller har man liksom den, fattar man det direkt liksom, i ett projekt? Eller har man alltid den här, alltså, jag förstår att visionen är alltid att det ska bli skitbra. Ja. Men kan man känna någonstans redan under arbetet att okay, det här kommer bli bra, eller det här kommer bli så där, eller det här kommer bli helt okej? Ja, nej, det kan vara svårt att känna. Det kan vara svårt att känna vad som kommer att flyga och hej och hå. Men oftast om stommen är liksom som när jag läste manuset till Tigrar, så var det så här, okej, det här är för bra för att det ska kunna. Sen är Ronny också en otrolig regissör. Men det känner man på en gång. Det här kommer bli jättebra. Och sen mötet med honom känner man också. Okej, men du vet exakt vad jag håller på med. Då kör vi. Intressant. Ja. Alltså, du var ju också med i den här SVT-serien. Så det var ganska roligt. Trevlig helg. Ja. Någonting helt annat. Finns det planer på att fortsätta den? Med Trevlig helg? Ja. Ja, de har gjort en andra säsong, men tyvärr inte sjukhuset med. Attans! Det tyckte jag med. Men Hampus är ju, jag vet inte, har du sett när han besöker Thomas Ledin på hans 70-års, när han har 70-års koncert? Nej, det har jag inte sett. Nej, men Hampus är ett geni. Han är ju otroligt rolig. Se det, det är jättekul. Ja, tack för tipset. Ja. På tal om tips, om du skulle rekommendera en film eller serie? Ja. En jobbig fråga. Du såg ju axlarna. Ja. Ja, det låter... Men jag såg ju Mare of Easttown. Den var ju bängbra. Men jag gillar ju också, kommer jag inte ihåg den regissören, men jag älskar ju Get Out. Jordan Peele. Ja, precis. Och Parasit liksom, när man den här, det tycker jag är en rolig genre som håller på att komma nu liksom, den här skräckgenren med som liksom inte enbart är skräck utan politisk och lite allt möjligt. Ja, precis. Det finns en slags satir i bilden. Ja, precis. Sen allt med Regina King. Jag tycker hon är grym. Jag tycker om att titta på henne. När blev du starstruck senast? Nu ska vi se här. Jag träffade Eric Gadd. Jag blev så starstruck så jag tror att jag gjorde honom obekväm. Stirra. Så han bara, jag tror jag måste träffa en förläggare, agent eller vad det var. Ja, det var på något så här TV4-event. Men jag har lyssnat på honom så otroligt mycket och jag var kär i honom när jag var liten. Så att, Du var gick fram och sa det också? Det var det som var det konstiga. Jag fick inte ur med någonting. Jag bara liksom satt bredvid honom och stirrade. Jag kanske sa hej, jag tycker du är väldigt bra. Och sen slutade jag inte stirra. Extremt obehagligt. Jag förstår honom.